strålande väder genomfördes Ölve Classic sista helgen i augusti. Man hade hoppats på 10-15 båtar. 50 båtar dök upp. Ja, det är lite trevligt att vara på en sån här veteranhelg. Jag tycker lite roligt att Ulvöns framtid satsar på veteran. Det är på något sätt lite konstigt, men ändå. Men då, eftersom det är veteraner, så får man ju vara här då själv. Och när ni går runt och tittar sen, tänk då på att såna här gamla båtar bygger de inte nu för tiden. Ja, det är lite tänkvärt. Och det är kanske lite synd att det är så. Och sen har vi en kultändare där, och jag ska själv försöka vara lite kultändare. Vad är det som lockar er till Ölven i helgen? Ja, det är ju alltså... Först, vi brukar alltid vara med och segla Ölven i stansen. Men nu när vi hörde att det var den här veteranbåtsträffen, då tänkte vi att nej, men då får faktiskt den här segeltävlingen stå över i år. Utan det är viktigare att vi får plats nu på Ölven för att kunna spana in den här veteranbåtstävlingen. Det är faktiskt viktigast, och det är första gången också. Så att vi skriver ju historien nu, 2013. Bosse Forsgren, Forslund, en Öviksprofil, och har faktiskt en fantastisk profil till båt. Berätta lite om båten, Bosse. Det här är ju då en kopia av en gammal klassisk båt som heter Dorade. Jaha. Som sportman Steven, Olin Steven, hade konstruerat och seglat och vunnit Transatlantic Race, tror jag att det var 1932. Och, så det är samma spantruta på den här som på Wallenbergs Refanet. Ja, och så finns det några stycken. De byggdes i princip vid samma tid. Den här är lite mindre. Refanet är väl 18,5 tror jag. Ja, 12,5 meter den här, ja. Det var ju så här att den här Volvo-direktören Ulf G. Lindén, han som var Gyllenhammars torped som går och köpte företag. Han ägde den här båten då på 70-talet, och han riggade om den här då, satt på den här Proctors lättmetallmaster, samma som var på den här första Whitbread-vinnaren. Vinnaren, ja. Så att det är rull, det är professionellt, det är rullfoxiga och... Ja, det rullar på rullbommar både på Storen och på Mesan. Oj då, ja, det gör att, underlättar ju naturligtvis. Men... toppen. Jag har ju satt på nya segel och fixat och grejer, men... Det är ju, jag kom ju i arbete, så att det tog några år. Det tog några år, ja. Men när det väl är klart, så då är det en dröm som har gått uppfylld. Ja, då, jajamän, nu är det bara att jobba vidare. Ja, det är härligt. Det. Astrid är ju en båt som min pappa beställde av Nils Sundin på Dockstavarvet 35, och leveransen var 36. Det stod där att direktör Hägglund skulle tillhandahålla allt virke samt motor. Och i gengäld så byggde de båten och tillhandahöll alla beslag inklusive ett par åror. Och offerten var på 3000 kronor, och den har jag liggande i båten. Sen småningom så kom hon i sjön och har under åren då förbrukat tre motorer. En ursprunglig Hesselman, och sen på en rak 8 på 140 hästar gjorde hon 22 knop. En Chrysler som kom från en annan båt som min pappa skaffade. Och sen var det en stor tung Ford som jag lyfte ur och satt i en liten Volvo nu. Samma som på Thai för övrigt. Då ligger hon rätt på vattenlinjen igen och är något mer rymlig.
motorhuven blev ungefär hälften så stor. Ja, sen har jag inte ändrat någonting egentligen. Det mesta har klarat sig, faktiskt allting. Men det är bara matta ner, lägga på ett lager för Nissa och komma tillbaka och göra om samma sak nästa år. Bossa Nova heter min pärla. Som sagt, den är byggd i den här i Österbotten i Finland på Brännbacka båtbyggeri. Vi har en väldigt renommerad här båtkonstruktör där, Alfons Kvarnström, som har konstruerat en hel massa träbåtar. Och i hans skara är det här nummer 273, en långfärdsmotorbåt. Byggd i mahogny med det här ekspantrar, dubbelruffad. Den är 7,60 lång, 2,40 bred. Från början hade den en solo, Götamotorens solo, en fotogenbensinare. Utan någon laddad här generatorer eller startmotorer så att det här. För 30 år sedan ungefär, då satte jag in en ny motor. För jag tycker att man ska vara säker, ha en säker motor som fungerar ute på havet. Så det blev en Vetus, en fyrcylindrig Vetus. Diesel, var jättenöjd med den. Tänk så skönt att bara vara. Oj, oj, bara vara. Hem i kring och slippa fara. Oj, oj, oj. Bli kvar i hemmets lugna famn. Oj, oj, lugna famn. Och slippa vara i Ulvöhamn. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Oj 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 oj. Åren går och tiden lider, oj, oj, vad den lider. Och nu stundar nya tider, oj, oj, oj. Nya tider, nya trender, oj, oj, nya trender. En massa skit som händer, oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. En av båtarna som ligger här, den heter Tai. Det är en Pettersson-båt från 1920. Och den som äger den båten heter Nils Persson. Och han har gjort en jätteresa i sommar. Han har alltså dragit båten på trailer ner till Kroatien, 600 mil. Sen har han kört med den där båten ner i Kroatien, 600 sjömil. Och det är filmat. Och efter det att Ronny har uppträtt så kommer han att starta en film inne i konferenslokalen här. En film från sin resa i de kroatiska vattnen. Trevligt, båten Tai. Ja, du är ombord på en Tidemankryssare och den här är byggd 1952. Konstruktören heter ju Stig Tideman och det finns ju ett antal såna här båtar kvar i Sverige. Vi är en klubb som jag är medlem i, det är ungefär 30 båtar. Och de är byggda på lite olika båtvarv. Den här är, just den här är byggd på Karlsro varv nere i Roslagen. Och 1955 kom den till Örnsköldsvik. Det var en direktör Uno Ekberg som köpte den här i Stockholm och tog hem den till Örnsköldsvik. Och det var nog en av dem. På den tiden så var det en väldigt modern och exklusiv båt. Och jämför man en sån här den här båten med en 30-talsbåt, Pettersson-båt till exempel, så stora skillnaden är ju att motorn är ju alltså under durken. Så de har mycket större utrymme här uppe. Plus att för- och akterruff som är relativt rymligare. Och själv så har jag haft den här sedan 1991 och det är ett sånt här bruksskick på den kan man säga. Efter sitt brunn, under en av tofterna där, så är det en toalett under bar himmel. Nu är det ju så att här finns själva toaletten. Kul. Ja. Nestorn Rolf Johansson har sedan 40-talet byggt en mängd sköna båtar. Under ett fullsatt föredrag
delade han med sig av båtminnen, tips och idéer. Ett mycket uppmärksammat bygge, det är naturligtvis båten Sverige. Och så var jag på ett dansställe och då kom en kille och bjöd mig. Och det händer sällan hemma. Men jag tycker sådär, när man är ute och reser tycker man ska se dit man kommer. Men jag börjar tänka sig, vem fan ska föra? Så jag tänkte, jag måste avstyra det på något sätt. Så jag tittar på honom lite och så säger jag, vad fan är du hibiskus? Och då fattar inte han vad jag menar. Så vi stod och pratade, för jag visste att någon jävla blomma är det. Och då kom vi fram till att det var nog fikus jag menade. Jo, men han var inte det, nej för fan. Utan han var sån där som... De som flyger såna där små bi. Ja. Alltså då dansar vi en stund. En härlig dag igen. Igår hade vi en höjdardag. Det var röstsedlar utlagda om man skulle rösta på en båt som man tyckte var finast. Och det ska vi ju kora alldeles strax. Det är Böckland. Och det är ett diplom. Grattis. Och så är det blommor också.